En ny superfood odlas i det kristallklara vattnet i Atlanten nära Färöarna. Tång. En riktig skattkista. Fördelar. Tång är en naturlig källa till jod, flera vitaminer, antioxidanter och mineraler som kalcium och järn samt fleromättade fettsyror, vilka är viktiga för människokroppen. Vid bearbetning av de skördade makroalgerna förädlas de olika råprodukterna. De kan användas som mat, foder, för kosmetiska produkter och läkemedel, men kan även bearbetas till gödningsmedel, biobränslen och förpackningsmaterial. Ocean Rainforest på Färöarna är ledande inom utvecklingen av växter för odling av tång på öppet hav. Under ledning av sin banbrytande grundare började företaget upptäcka den outvecklade potentialen hos tång år 2012 och bygger nu sin verksamhet på den snabbt växande marknadspotentialen för tång. Utvecklingspotentialen för odling av tång är enorm. Tången växer mycket snabbt och det behövs ingen användning av gödningsmedel. Den absorberar kväve och mer koldioxid än en tropisk regnskog och bekämpar därmed klimatförändringar och rensar haven. Man kan få upp till 6 skördar från samma rev utan att behöva så om, och det är möjligt att skörda 2 gånger per år. Vattenväxterna avlastar jordbruket, och eftersom 2/3 av jordytan består av vatten har man så gott som obegränsat med potentiella odlingsområden. Tång är ett hållbart alternativ till livsmedel och foder och skapar lokala arbetstillfällen. Tång har redan lett till regional tillväxt i en kustnära landsbygdsregion på Färöarna, och alla som bor nära kusten i Nordatlanten har möjlighet att efterlikna affärsmodellen. Det växande systemet som Ocean Rainforest har utvecklat anpassas för närvarande till en tångodling i Stilla havet i ett pilotprojekt i Kalifornien, USA.